din semester på turi.se. Njut av det goda livet. God morgon med Nutella. Det är nu dags för den sista semifinalen i Talang. Det är du som har vinst på signal. Talang, lördag klockan 8 i TV4. Är ni taggade? Yes. Det är dags för kändisarna att utmana varandra i bakning. Hur vet man att den är klar i ugnen? Den är svart. Nej. Kakor och kakor och kakor. Jag går på det förr. Han har med sin egen rymdpaket. Lilla teknik. Ja, vad fint det. Det mest kritiska momentet är att jag hade druckit den själv. Gud, så vackert. Jag tror det är bland det godaste jag ätit på väldigt, väldigt länge. Hela Kändis-Sverige bakar. Start måndag klockan 8 i TV4. Köket.se. Matsajten med alla delar av inspiration i handling. Det är fredag, det handlar om finalen i Let's Dance 2017. Och här sitter naturligtvis Jesper Blomqvist hela hejaklack med tröjor. Och här sitter förbundskaptenen själv från VM 94.